Torsdag den 20 juli var jag i Kalix inför avslutningen av sommarfesten som har hållits på olika platser i Kalix kommun med start förra lördagen faktiskt i Flakasand. Torsdag den 22 juli då var det stora dragblåstret Måns Zelmerlöw. Och i hemlighet skulle det hända någonting i en by som heter lämpligt nog Månsbyn. Innan Måns hann dit så frågade jag honom om denna hemlighet. Måns, ja, nu ska du gå in i bygdegården här i Månsbyn. Ja visst. Vad tror du som kommer att hända där? Jag har ju hört talas om att jag skulle bli hedersmedborgare och jag hoppas ju att hela bygden är samlad, alla 175. I Månsbyn? I Månsbyn. Lycka till. Tack snälla. En stor händelse i Månsbyn idag när Måns Zelmerlöw kom dit. Hur var det då? Lasse Henriksson, byaföreningens ordförande, ska snart få berätta. Men först Måns Zelmerlöw. Månsbyn, ja, är aktuellt idag. Och nu har du kommit tillbaka till Kalix. Jag frågade dig innan det. Hur var det inne i bygdegården? Var det några folk där? Ja, men det var nog alla 175 faktiskt. Och, är du hedrad? Jag är oerhört hedrad och... Är du stolt? Vansinnigt stolt. Över att vara hemma igen, helt enkelt. I Månsbyn. Du, vet du vad som hände 1809? Ja, det var något kontrakt med ryssen man skrev där. Ja, du kommer ihåg. Ja, visst. Ja, visst. Det är godkänt. Historiekillen. Ja, visst. Ja. Ja. Ja, nu är det soundcheck. Ja, soundcheck nu. Ha det bra, hej. Jo, jag är utanför byastugan i Månsbyn, strax nedanför Kalix. Och Lasse Henriksson pratar jag med här. Ordförande i byföreningen Månsbyns framtid. Ja, ett märkesår var ju 1809. Om konventionen här när man skrev på ett avtal med Ryssland när de krigar här. Det stämmer. Mm. Sen har det varit flera märkesår också. Även nu i juli så händer någonting idag. Ja precis. Visst, då satte man ju Månsby på kartan 1809. Och idag, den 20 juli 2017, så har vi haft Måns Zelmerlöw på besök här. Det är nämligen så att vi har utsett Måns Zelmerlöw till hedersmedborgare i Månsbyn. Och hedersmedlem i vår byaförening Månsbyns framtid. Och han har varit här och fått ta emot den här utmärkelsen idag. Han tyckte det var jätteroligt och uppskattade väldigt mycket. Vi hade följt hus i byastugan. Fick han någonting? Eller? Nej, han har bara fått den här utmärkelsen. Sen har han fått lite material. Därför att det är så här att jag skämtade lite med honom och sa att nu är du hedersmedborgare i Måns. Men det innebär ju att det här kommer ge eko ute i världen. Tänk dig när du ger konsert i Sydney och New York och så får han fråga om hedersmedborgarskapet i Månsbyn. Då måste han vara lite påläst, han måste ju skaffa kunskaper. Så han har fått den där skriften som vi gjorde om 1809 då. Så vi gjorde tillsammans med Kalix kommun och forskarföreningen. Och annan information som man kan söka på kalix.se och Facebook har vi också ute. Så det tyckte jag var roligt att han fått inhämta kunskap. Och så är det en tavla här. Ja, han har fått den här sen. Och han har signerat här också. Äntligen hemma. Ja, precis. Han tyckte det. Ja. Han kände sig som hemma här faktiskt. Ja. Ja, men vad roligt. Ja, det var jätteroligt för oss. Ja. Nu har vi satt Månsby på kartan igen. Igen? Ja, alltså. Nästa gång ni ska sätta den. Ja, det får man ju se. Det blir hemligt. Ja, det blir hemligt. Jo, ja. Det här har varit väldigt hemligt. Reine har sagt munkavle på oss. Jaha. Ja, vi har tog beslutet för 3 månader sedan i vår styrelse i föreningen. Ja. Men vi har fått ha munkavle och inte säga någonting. Det har fått gå från mun till mun bland byborna. För en sån här grej, om det kommer på sociala medier, där har man ju en massa fans här ute. Så att, ja. Det är ju sådär. Ja, men vad roligt hör du. Ja. Alltid händer det någonting i Månsbyn. Det gör det. Det kommer alltid att hända. Ni är välkommen hit. Ja, okej. Okay. Det är så bra. Ja, tack så. Hej. Hej.